en wizard och någonting. Jag är sådär. Kolla, kommer. Vänta, jag är galen. Said I throw up. Nej, det är Warlock. Det är Warlock, inte Rogue. Det är två lag då. Tågen springer iväg, ja. Jag ser på väg. Jag zappar Warlocken. Var den är död? Barbarian, dörren saknas. Åh, nej, där är han. Jag går inte. Oh, ja. En barbox också. Jag petade en gång. Han dog. Jag one-shot honom. Yes. Morbid it up.
Japp, han spränger ut andra sidan. Jag vill bara poka han till det här. Ja. Okej. Okay. Ska vi köra? Okej, okay, då kör jag fram. Måste ta upp mig. Wizard är död. Lurken är låg. Lurken är ett upp, ja. Jag zappar Lurken, Lurken är död. Bra, fool! Så mycket bättre. Bara stanna kvar där, stanna kvar där nu. Inte kvar fan. Chilla, jag kan försöka plocka en av dem bara. Plocka en, jag backar. Push up a ranger. Dougal. Det är bra ni. Jag ser han, kommer fan. Jag jagar dem. Jag har en ranger. Han är i rummet vi var innan. Spring back. Okej, loot av teamet, också där. Yes. Här. Han kommer, push on. Ranger är så jävla om att vara i Wraith-rummet faktiskt, jag var och spelade passivt där. Här är Clary som är tillbaka. Snälla. Jag har direkt den. Jag tog en. Annars om de har ett soul heart på sig så vet vi vad som händer. Barden hade lite mer grejer här. Fan vad jag bajsade på dem där.